Vad gör du? Jag sitter och tänker på hur man kan göra en reklamfilm för veckans priser. Det här kan vara reklamfilmen. Jag kommer in och du håller upp en pris av vardagen-skylt. En sån här alltså? Och så säger du att det är bra pris på de här varorna. Ja, det är bra pris på de här varorna. Ja, vad säger du? Inte så dumt, va? Nej, inte så dumt. Jag trodde du skulle säga att ingen kommer fatta den här filmen och att jag borde hänga upp skyltar istället. Nej, det är ingen som kommer fatta den filmen. Det är bättre att du sätter upp såna här istället.